Jag tar en sista uppgift här från instuderingsfrågorna eller övningsuppgifter eller vad vi vill kalla det. Egentligen till successionsrätten. Och då tänkte jag att jag hoppar över uppgift 6 här. För den egentligen är ju bara att man tar bort Lena. Och sen så fördelar man så att det är ingen, barnen ärver inte via efterarv utan de helt enkelt ärver direkt. Hennes egen Kalles kvarlåtenskap. Utan jag tänker att vi tar 7:an. Samma då uppgifter som i 4:an och första steget kan vi då hoppa över för Kalle är inte gift med Lena längre. Så bodelningen behöver vi inte göra. Men vi utgår fortfarande från att kvarlåtenskapen är densamma. 600 500 kronor. Däremot så kan jag sudda lite. Det här var lösningen på 5:an här. Däremot så kan jag ta bort särkullbarnet finns inte i den här uppgiften. Så. Och då får vi göra en ny uträkning. Och det finns ingen efterlevande make. Vilket gör att vi kan ta bort även det här. Ja, det här var ju bökigt. Vi tar bort alltihopa. Så. Skriver på nytt. Då har vi Kalle. Nu går det bra för mig. Så. Vi har Kalle och Kalle dör. Han är inte gift längre så vi behöver inte rita in någon Lena. Det har gått mycket tid. Kalles barn är nu äldre. Kalle hade ju två barn i huvuduppgiften här. Sen hade han ju särkullbarn i 5:an men det fanns inte med här nu. Och nu är de alltså 30 år. Respektive 32-åringen. De har fortfarande inga namn tyvärr. Och Kalle död och tyvärr även 32-åringen. Och i vårt exempel här så dog 32-åringen innan Kalle avled. Däremot så har 32-åringen två barn som han har efterlämnat sen han dog. Och det är alltså Kalles barnbarn blir det ju då. Och de är i sin tur 3 år av 5 år. Då är vi ju alltså inte längre i, då kan vi säga att den här nivån är första grupp, första rum och det är alltså andra kapitlet första paragraf B ärvdabalk står det för ju. Oj. Så skulle jag inte göra. Jag ska göra så. Då ska vi ta ärvda balk. Där, andra kapitlet, första paragrafen. Närmaste arvingar på grund av skyldskap är och arvlåtarens avkomlingar, bröstarvingar. Avkomlingar som vi kan också definiera som barn, eller ja, det är ju barn, men det är också sådana som har kommit ur barn. Det står jag här och säger. Jag menar ju såklart barnbarn och så barnbarnsbarn och så barnbarnsbarn och så vidare. Så där. Jag är lite trött nu, det är därför jag är lite virrig. Men det spelar ju kanske mindre roll. Första rummet däremot har vi barn och vi har här barnbarn i andra rummet. Fortfarande första gruppen. Fortfarande andra kapitlet, första paragrafen. Men så är det. Och nu ska vi fördela arvet. Här kommer ett viktigt begrepp alldeles strax. För det första
Arvet ska på något sätt fördelas mellan Kalles barn, trots att 32-åringen, alltså det äldsta barnet, inte finns längre. Och det blir ju då hälften av kvarlåtenskapen, för det är de här två. Och det är ju då 300 250 kronor. 300 250 kronor. Ja, 30-åringen, inga konstigheter, han får ju 300 250 kronor. Däremot, Kalles barnbarn kommer ärva den del som skulle gått till Kalles barn, 32-åringen. Och det gör de genom det vi kallar istadarätt. Det står här, inte begreppet, men arvlåtarens barn taga lika lott. Det är det vi har gjort här. 30-åringen, 32-åringen taga lika lott, lika stor del. Är barn dött, alltså om Kalles barn här är dött, skola dess avkomlingar träda i dess ställe. Alltså i det här fallet Kalles barnbarn träda i dess ställe och taga lika lott av den här delen som skulle gått till 32-åringen i det här fallet. Alltså då hälften utav 300 250, och det hade jag ju innan väl. Jag får räkna igen. 300 250. Jag måste ju dela på två. Nej, det hade jag inte alls innan. Det var ju bra att jag räknade igen. 150 125, ja, det blir det ju. 150 000, 125, 150 125. Det här är själva uträkningen. Mitt resonemang är det muntliga här. Ni kanske ska redovisa det här skriftligt någon gång, eller muntligt eller så. Och tänk då på att i redogörelsen inte bara redogöra för själva liksom uträkningen, utan också, om ni vill, vilket ju är alltid bra, hänvisa till lagtext. Använd korrekta begreppen, arvsordning, arvsgrupp, rum, istadarätt, ja, och så vidare, bröstarvingar och så. Bra, det var nog lösningen på den, tror jag. Nu ska jag nog ta kväll, för jag är lite trött.